Hej, Simon Aspelin heter jag och jobbar för Lagardère Sports. Jobbar framförallt med försäljning under året för Stockholm Open och Swedish Open. Och under tävlingarna så gör jag mycket aktiviteter med våra sponsorer. Allt ifrån tennisklinics på banan till att vara runt om i arenan och träffa sponsorerna och deras kunder. Och det är så att det är knappt 3 veckor kvar till IF Stockholm Open drar igång med kvalet där. Men det är inte så långt innan själva evenemanget drar igång. För torsdagen den 1 oktober så har ni ett stort evenemang i Kungliga Hallen. Berätta om det. Ja, precis. Jag och Robin är ju ambassadörer för IF SO-touren. Och IF SO-touren består ju av cirka 500 tävlingar runt om i landet för barn. Och en gång per år så gör vi ett nedslag någonstans i Sverige, och i år är det Kungliga Tennishallen. Där vi bjuder in ungdomar att spela lite minitennis med oss, och vi får berätta lite grann om tävlingen och startfältet för att marknadsföra tävlingen, och sen hoppas vi att så många av barnen ska komma till tävlingen i början av veckan, gratis inträde, och inspireras och se så många som möjligt av världsspelarna som kommer. Och det är fantastiskt. Tidigare år har ni varit runt, ni har varit i Uppsala och på andra ställen, och nu är det verkligen i det riktiga tennisnästet, Kungliga Tennishallen. De barn som ser det här nu tycker att det där skulle jag vilja prova på, men om de inte är medlem i någon klubb, hur gör man då? Ja, Tennis Stockholm bjuder in egentligen barnen ifrån alla tennisklubbar runt om Stockholm. Så det är inte bundet till ett visst antal klubbar, utan det är för alla, och det är långt ner i åldern, och det spelar ingen roll om man har spelat tennis egentligen någonting innan, utan det är egentligen bara att komma och testa på, och som sagt, vi berättar lite om spelarna, och sen hoppas vi att de ska komma till Stockholm Open och se spelarna och inspireras och kanske börja spela tennis mer efteråt. Vilken möjlighet för alla barn och ungdomar att få en första inblick i det här. Och hur går man då tillväga om man sen vill gå gratis? Då ska man ha någon speciell tröja på, så har jag förstått. Ja, det är en IF SO-tour-tröja som man får, och det kommer vi att dela ut till alla barnen under den här torsdagen då. Så många som möjligt tycker jag ska komma och få en t-shirt och sen gå på Stockholm Open gratis i början av tävlingen. 16.30 är det tiden som gäller? Stämmer, precis. Du sa där, om man är med i en klubb, men om du säger att det är en liten kille eller tjej som säger att jag är inte med i någon klubb, men jag tycker det här med tennis verkar så jättekul. Kan de komma, och skulle man kunna komma och inta ett eget racket med sig? Absolut, det är öppet för alla, så det är bara att höra av sig till oss på SOs hemsida eller Tennis Stockholm, vi som bjuder in. Bara att höra av sig, och vi har racketar och mjukbollar, så det är bara att dyka upp med gympaskor och sätta igång. Och med din rutin och ditt öga för tennis, har du under de här åren, har du sett någon, oj, den där killen eller tjejen kommer vi få höra talas om 10 år? Jo, men det tycker jag. Jag tycker alltid när man ser barnen i den här åldern att det finns ju potential hos alla, och det viktiga är att man kommer och sen försöker, om man kan, att gå på Stockholm Open, för det är där det är så viktigt att inspirationen ska väcka så man känner en nyfikenhet att börja spela mer. Vi behöver ju förebilder och inspiration för att bli bra.